Jag är uppvuxen i Lund nere i Skåne. Bor sedan 1992 i Stockholm. Har en fru och tre barn. Känns väldigt bra att det inte är tvärtom. Våra barn är numera vuxna och utflygna. Jag är gift med Ingrid. Jag är teolog till min utbildning och har arbetat med studentevangelisation i 25 år kan man säga i lagets regi i Sverige. Så också mycket med undervisning för kristna. Så jag jobbar mycket med presentation av kristen tro, både för den som inte är kristen och för den som är kristen. Jag kan säga lite om hur har din praktisering av apologetik varit? Helt konkret, har det varit samtaler med människor på kafé? Har det varit mest taleformat? Hur har du försvart trua? Ja, det har varit i alla möjliga situationer. Ursprungligen så var apologetiken, den blev betydelsefull för mig i mitt eget liv. Jag kommer från en varm kristen familj. Där vi trodde på Gud och bad till Gud och läste Guds ord, och det var bara självklart i familjen. Men jag märkte ju snart att jag hade kommit till en väldigt konstig familj. Det var inte en enda av mina kompisar som barn som var kristen. Inte någon i min klass, inte en enda på hela skolan var kristen. Så långt jag visste, det fanns säkert någon, men det var ingen som gav sig till känna. Så jag kände mig som ett totalt UFO. Och tänkte ju förstås, vad är det här som min familj har lurat i mig? Och jag uppfattade att jag hade haft liksom erfarenheter av Gud och att Gud hade kallat på mig och dragit i mig. Men jag kunde ju också förstås tänka att ja, men det beror ju bara på, det är bara psykologi, det är bara sociologi, det beror på att jag har växt upp i den här familjen. Så då blev sanningsfrågan väldigt viktig för mig. Alltså det är ju inte tillräckligt att det här finns i min familj för att jag ska vara kristen. Om det här inte är sant, sorry, då slutar det. Jag vet av att det är många generationer i min familj med predikanter och missionärer, och det har liksom en lång, evangeliet har en lång historia i min släkt. Men det kommer att sluta med mig om det här inte är sant, om det inte är på riktigt. Så det är faktiskt bakgrunden för mig att jag fick hjälp av människor att se att evangeliet faktiskt är på riktigt. Och sen har jag ju fortsatt att tala om det från predikstolar, eller ha debatter på universitetet, eller sitta i en tv-soffa, eller skriva debattartiklar i tidningar, eller sitta på ett café, eller sitta i en soffa hemma hos människor. Så apologetik, alltså att förklara och försvara kristen tro, det är en ganska självklar del, ja, i mitt liv. Så flott. Och nu ska vi få höra om hur vi försvarar påstånd Jesus har stått upp från de döda. Just det. Ja. Så bra. Ska vi be tillsammans? Herre, jag tackar dig för att vi inte bara kan tala om dig, utan att vi kan tala till dig, därför att du är levande, du är uppstånden och du är här hos oss. Tackar dig för att vi får den här kvällen tillsammans. Jag ber att du ska öppna vårt sinne, våra tankar, vårt förstånd, liksom att du ska öppna vårt hjärta och vår vilja. Jag ber att du ska ge oss både ärlighet och att du ska ge oss en längtan efter att få följa dig. I ditt namn ber jag. Amen. Skeptikerns guide till Jesu uppståndelse. Vi hörde ju lite olika röster på filmen, i lite olika grad skeptiska till tanken på Jesu uppståndelse. Jag tror att om man hade gjort en intervju på ett svenskt universitet så hade man fått höra några ytterligare kritiska röster. Någon hade sagt, ja men kom igen, har du inte sett vad som händer med en död person? Här ligger en kropp.
förruttnelseprocessen sätter igång efter ett par timmar. Ja, vi får lägga liken i frysboxar eller kylskåp i väntan på begravning, eftersom vi väntar så länge på begravning här i Norden. Men sen lägger man ner kroppen i marken. Och den ruttnar bort. Och allt det som har utgjort kroppen bara uppgår i det biologiska systemet. Det är väl helt uteslutet att en död person skulle bli levande igen. En gång död, alltid död. Så enkelt och så tragiskt är det väl. Okej, det är ganska många i Sverige som skulle sagt så. Så, varför tro på Jesu uppståndelse? Ska försöka ge en lite översikt över hur man kan resonera i den här frågan. För det första, vi måste ha klart för oss, vad är det vi talar om när vi talar om Jesu uppståndelse? Här finns ganska mycket missförstånd. Alltså, vi talar inte om att Jesu själ levde vidare efter att han hade dött. Det handlar inte om själens fortlevnad. Det handlar heller inte om att Jesus uppstod. Tack. Innebörden, det betyder innebörden i ordet innebörd. Alltså, vad menar vi med uppståndelse? Vad är det vi avser när vi säger Jesus uppstod? Och det vi menar är inte att hans själ levde vidare. Det är inte heller att han uppstod så som Nya testamentet berättar att Lazarus eller änkans son i Nain eller Jairi dotter uppväcktes. Det talas ju om tre personer som dog och som Jesus själv kallade tillbaka till livet. Men det är inte det vi menar när vi säger att Jesus har uppstått från de döda. Därför att deras uppståndelse, de här tre personernas uppståndelse, innebar ju inget radikalt förändring för dem. De dog några år senare. Ingenting förändrades i grunden för dem eller för någon annan människa, mer än att deras död sköts upp ett antal år och sen dog de. Och det är inte det vi menar med Jesu uppståndelse. Nej, när den kristna tron säger att Gud har uppväckt Jesus, så menar man en alldeles unik händelse som innebär att han är den första som har uppstått från de döda i den här meningen. Så Lazarus var inte först, Jairi dotter var inte först, änkans son i Nain var inte först. Jesus är den första som uppstod från de döda. Därför att han fick inte tillbaka det livet som togs ifrån honom vid korsfästelsen. Han uppstod förhärligad. Lazarus fick tillbaka samma gamla dödliga liv. Jesus uppväcktes från de döda och Gud förhärligade honom. Det skedde någonting nytt och unikt med Jesu uppståndelse. Och en av de nya och unika aspekterna är att han förde odödlighet in i världen. Vi vet att Kristus har uppväxt från de döda och inte mer ska dö. Döden är inte längre herre över honom. Alltså, det är en fullständigt unik händelse. Att Jesus uppväcks till en förhärligad, odödlig men fortfarande kroppslig existens. Det handlar alltså om en radikal uppgradering av mänskligt liv. Vi som jobbar mycket med datorer, vi vet ju att det programvara, så kan det komma en uppgradering. Buggar har försvunnit, en del nya funktioner har lagts till. Du graderar upp samma programvara i grunden, men den är uppgraderad i ny. Detta är en uppgradering av mänskligt liv. Det är ett nytt sätt att vara människa. Det är genombrotten för en ny existensform. Han är den förstfödde från de döda. Och nu inbjuds alla andra att ta del av detta nya odödliga liv. Det är det som kyrkans mission går ut på. Att sprida budskapet om detta nya liv man kan få del av. Okej.
Men varför alltså ändå tror att detta är sant? Det är ett fantastiskt budskap. Om odödligheten skulle ha kommit in i den här världen av död. Det är ju alldeles underbart. Om det skulle finnas en uppgraderad form av mänskligt liv som fortfarande är ett kroppsligt liv och verkligen mänskligt liv. Det är världens bästa nyheter om det är sant. Men är det sant? Det första man då måste fundera på, det är frågan om världsbild. En av personerna på filmen sa att man kan ju inte bara ta ställning till en sak. Det följer ju med många andra saker. Och det har han delvis rätt. Frågan om Jesu uppståndelse är helt avhängig av frågan om Guds existens. Däremot så behöver det inte följa med väldigt många andra saker. Men det är helt avhängigt av Guds existens. Om Gud inte finns, då har Jesus inte uppstått. Så enkelt är det. Om Gud inte finns kan inga döda människor uppstå. Då finns det ingen odödlighet. Så om man vet att Gud inte finns så kan man veta att Gud inte har uppväckt Jesus. Men kan man veta att Gud inte finns? Nej, det kan man inte. Jag ska försöka visa imorgon att det finns en hel del goda argument för att säga att Gud finns. Men det räcker faktiskt med att säga så här att om det är möjligt att Gud finns, och det behöver egentligen de allra flesta hålla med om. Om det är möjligt att Gud finns, så är det möjligt att Gud har uppväckt Jesus. Då kan man inte utesluta den frågan från början. Då måste man titta på de historiska fakta. Har det skett? Om det är möjligt att Gud finns, då är det möjligt att Gud har uppväckt Jesus. Och det kan man bara ta reda på genom att undersöka de historiska fakta. Notera att Nya Testamentet i princip aldrig säger Jesus uppstod. Helt konsekvent så sägs det Gud har uppväckt Jesus. Apostlarna tydliggör alltid att det är inte så att naturen kastade tillbaka Jesus in i livet. Eller att Jesus uppväckte sig själv. Nej, man säger hela tiden Gud har uppväckt Jesus. Och Gud är förutsättningen för att kunna tro på Jesu uppståndelse. Min tredje punkt här blir uppkomsten. Och då menar jag uppkomsten av tron att Gud har uppväckt Jesus. Hur ska man förklara att en grupp människor plötsligt börjar säga Gud uppväckte Jesus? Historiker som tittar på det här blir förvånade. Det finns tre stora problem om man ska förklara varför börjar en liten grupp i Jerusalem plötsligt predika Gud har uppväckt Jesus. Vad får de att säga det? Och då brukar historiker titta på okay, vad är det som har orsakat? Vad är det som utgör bakgrunden till att de säger det här? Och när man ska titta på det så ser det väldigt problematiskt ut. Det första problemet är så här. Judarna väntade ju på att Messias skulle komma. Och deras förväntan på Messias var att han skulle komma som en politisk och nationell och militär ledare. Han skulle befria folket från förtrycket under den romerska ockupationen. Han skulle befria Jerusalem. Vi känner till ett antal personer som gjorde anspråk på att vara Messias förutom Jesus. Det är till exempel en person som heter Judas, kallas för Judas från Galileen, som verkade år 6 efter Kristus. Man trodde att han var Messias. Han avrättades av romarna. År 70 så fanns det en person som heter Simon bar Giora. Man trodde att han var Messias. Han avrättades av romarna. År 135 är det en gestalt som heter Bar Korpa. Man trodde att han var Messias. Han avrättades av romarna. Och vad händer då? Ja, det som händer då
är ju att samma stund som de dödas av romarna så dör deras rörelse. Det är ju det yttersta beviset på att de inte var Messias. Messias uppgift är att besegra romarna. Om man då blir besegrad av romarna, förnedrad och dödad, vattentätt bevis på att man inte är Messias. Och nu undrar ju förstås historiker, hur kommer det sig att en grupp judar plötsligt börjar säga Jesus, alltså den korsfäste Jesus, alltså den av romarna förnedrade och dödade Jesus, är Messias? Och så får rörelsen ny kraft efter hans avrättning. Den dör inte ut, utan blir enormt expansiv. Vad händer här? Vad är förklaringen till detta? Det andra som man noterar, det är den judiska synen på uppståndelsen. Bland judarna fanns det lite olika uppfattningar. Det fanns en liten grupp, de som kallades sadduceer. De trodde inte på någon uppståndelse alls. De sa att Gud har skapat oss. Han har gått i förbund med oss, det judiska folket. Vi ska lyda hans lag här, men när vi dör så är allt slut. Finns ingen fortsättning. Men det var den lilla gruppen. Den stora gruppen som företräddes av fariseerna, de trodde på en uppståndelse. De trodde på en kroppens uppståndelse. Men den låg på den yttersta dagen. På domens dag, på Herrens dag, då skulle alla människor uppstå och dömas av Herren. Så uppståndelsen låg vid tidens slut. Det fanns inga tankar om att den slutgiltiga uppståndelsen skulle kunna ske i historien. Det är det här som gör att lärjungarna, när Jesus talar om att han ska lida men uppstå på den tredje dagen, så förstår de ingenting. Det står så här i Markus 9, vers 10. Lärjungarna fäste sig vid orden om att han skulle uppstå och undrade sinsemellan vad som menades med att han skulle uppstå från det döda. De fattar inte. Man kan inte uppstå på den tredje dagen, men alla uppstår ju vid tidens slut. Och då undrar ju historiker, varför börjar en grupp judar hävda en tankegång som ingen har hävdat tidigare, nämligen att uppståndelsen är en tvåstegsraket. Den sker med en person mitt i historien och för alla andra vid tidens slut. Var kommer den tanken ifrån? Det tredje problemet är kristendomen blir snabbt en rörelse inte bara i Israel utan också i den hedniska världen, bland romarna. Eller i romarriket. Den romerska synen på uppståndelsen, den var så här. Det fanns några som var cyniker som sa att det finns ingen fortsättning. Ganska många däremot tänkte sig att själen lever vidare. När man dör så lägger man kroppen i marken, den ruttnar bort. Men själen lever vidare i dödsriket, i Hades. Det hade man lätt att förstå. Men man kunde inte ta in tanken på kroppslig uppståndelse. När Paulus talar om kroppslig uppståndelse i Aten så står det, när Paulus nämnde uppståndelse från de döda, var det några som gjorde sig lustiga över honom. Man skrattar åt den tanken. När Paulus i Apostlagärningarna 26 står inför Festus och kung Agrippa, så vet han om att de kommer ha så svårt att ta till sig tanken på uppståndelse från de döda. Så han startar i talet ganska tidigt och säger, varför anser man det otroligt bland er att Gud uppväcker döda? Paulus visste om det här. Man köpte inte den tankegången med uppståndelse från de döda. Och när han väl kommer till tanken, eller till påståendet Gud har uppväckt Jesus, så blir han avbruten av Festus som ropar, du yrar Paulus, din stora lärdom gör dig galen. Alltså det är galenskap att tro på uppståndelse. Och då undrar jag förstås historiker, varför börjar en grupp judar som nu vill vinna hela världen, vill vinna hela romarriket för sitt budskap, varför hävdar man det som kulturellt sett anses helt osannolikt bland romarna? Det är ju väldigt intressant när historiker tittar på det.
vad är det som sker här? Det är alldeles oväntat. Rörelsen borde dö ut direkt när Jesus dödas. Ändå får den förnyad kraft. Om det är en judisk rörelse så skulle den förlägga all uppståndelse vid tidens slut. Varför talar man om uppståndelse för en person mitt i historien? Om man vill vinna romarriket och är lite smart, då talar man inte om kroppens uppståndelse. Då talar de om själens fortlevnad. Varför väljer de en sån uppförsbacke att försöka sälja in ett sånt här budskap? Okej, hoppas jag har väckt en nyfikenhet. För att svara på de här frågorna måste man ju börja undersöka faktamaterialet. Och faktamaterialet, det är det som vi har i Nya Testamentet. Och då behöver man ju ställa en massa frågor till det här faktamaterialet. Vilken anledning har vi att ta det på allvar som historiska källor? Alltså inte som Guds ord eller inspirerat av Gud eller så, utan ur historisk synvinkel. Som ett källmaterial från antiken. Hur pass tillförlitligt är det? Jag ska tala om det på torsdag. Om du inte är här så finns det en bok som heter Skeptikerns guide till Jesus del 1 om evangeliernas historiska trovärdighet. Där jobbar jag med de frågorna. Jag har inte möjlighet nu att besvara de frågorna om den historiska trovärdigheten. Så jag kommer bara utgå från det i den här presentationen att vi har att det här materialet står sig tillräckligt väl i jämförelse med annat material från antiken. Så att vi har anledning att läsa det som man läser vilket annat historiskt material från antiken. Det är bara så jag kommer att läsa det. Den viktigaste faktabiten, om man ska börja här, är faktiskt inte evangelierna. Utan den viktigaste faktabiten vi har, det är en del av Paulus brev. Första Korintherbrevet kapitel 15. Om du har ett nya testament med så slå gärna upp första Korintherbrevet kapitel 15. Det är den i särklass viktigaste texten om uppståndelsen. Det här brevet skriver Paulus år 55. Och här i kapitel 15 vers 3 så säger han: bland det första som jag förde vidare till er var detta som jag själv hade tagit emot. Och sen kommer det som är hans huvudbudskap. Så, det första som Paulus predikade var ett budskap som han inte hade formulerat men som han själv hade tagit emot. Och då undrar jag förstås historiker, vem hade han tagit emot ifrån? Och var någonstans? Och när? Kan vi veta det? Och det kan vi ganska väl. Paulus ger oss nämligen en liten biografi i Galaterbrevet. Där berättar han hur han förföljde de kristna. Han berättar hur han själv blev kristen, hur Jesus mötte honom på vägen till Damaskus. Och så säger han, först 3 år senare, 3 år efter det att jag blivit en kristen, for jag upp till Jerusalem för att få tala med Kefas, det är ju Petrus. Och jag stannade 14 dagar hos honom. Någon annan av apostlarna såg jag inte, bara Herrens bror Jakob. Vad jag skriver är sant, det tar jag Gud till vittne på. Flesta forskare är överens om att det är vid det här tillfället, 3 år efter att Paulus blev en kristen, som han i Jerusalem från Petrus och från Jakob, Herrens bror, alltså inte Jakob och Johannes, Jakob Zebedaios son, utan Jakob, Herrens bror, som han tar emot det här budskapet. Där kan man sätta upp och göra en tidslinje för att se betydelsen av detta. Jesus avrättas antagligen år 33. Vi läser nu första Korintherbrevet. Skrivet antagligen år 55. Så det är 20 år efter händelserna. Men det vi nu ska läsa, det är det budskapet som Paulus predikade när han först kom till Korint. Och som han i sin tur hade tagit emot 3 år efter han blev kristen. Han predikade år 52 när han besökte Korint. Men då predikade han det budskap som han tog emot 3 år efter sin omvändelse. När blev Paulus en kristen? Ja, det handlar om 1 eller 2 år efter Jesu avrättning. Så det handlar om år 34 eller 35. 3 år efter det så reser Paulus till Jerusalem. Så om han blev en kristen år 34, 35, 36, år 37. Det här är ohyggligt spännande. Alltså, vad sa man om Jesus i Jerusalem år 37? Det kan vi veta.
Alltså, det vi ska studera nu är inte ett budskap som någon formulerade på 50, 60, 70-talet, ett antal decennier efter Jesu död. Utan det här är budskapet så som det förkunnades i Jerusalem på 30-talet. Gerd Lydeman, som är en ateistisk Jesusforskare, han säger att innehållet i denna tradition ska dateras till de två första åren efter korsfästelsen, senast 3 år efter Jesu död. Så vi är direkt närkontakt med händelsen. Andra forskare, som James Dunn, säger att denna tradition, det kan vi vara helt säkra på, formulerades som tradition inom månader efter Jesu död. Okej. Okay. Det här är alltså inte senare kyrkliga avlagringar. Det här är inte sena traditioner. Det här är det allra första, allra tidigaste. Jerusalem på 30-talet. Vad var det då man sa? Jo, man sa så här. Och nu kommer vi till det. Bland det första jag förde vidare till er var detta som jag själv hade tagit emot. Alltså i Jerusalem. Från Petrus på 30-talet. Slutparentes. Att Kristus dog för våra synder i enlighet med skrifterna. Att han blev begravd. Att han uppstod på 3:e dagen i enlighet med skrifterna. Och att han visade sig för Kefas och sedan för de 12. Därefter visade han sig för mer än 500 bröder vid ett och samma tillfälle. De flesta är ännu i livet. Men några har avsomnat. Därefter visade han sig för Jakob och sedan för alla apostlarna. Allra sist visade han sig också för mig. Alltså för Paulus. Här har vi det urkristna budskapet. Det är formulerat i 4 att-satser. Ser ut så här. Det de kristna trodde på var att Kristus dog. Att han blev begravd. Att han uppstod. Och att han visade sig. Det är de 4 kristna grundpåståendena. Så som kristen tro har förkunnats sedan 30-talet i Jerusalem. Att Kristus dog. Att han blev begravd. Att han uppstod. Och att han visade sig. Om man analyserar det innehållsmässigt så kan man ju säga att i grunden är det 2 helt avgörande påståenden. Nämligen att han dog. Och att han uppstod. Vart och ett av de 2 påståendena har ett bevis. Han dog. Och han var verkligen död. Han var stendöd. Han var absolut död. Vi tog ner ett lik från korset. Så vi begravde honom. Begravningen är ju beviset på att han verkligen var död. Du begraver inte en avsvimmad, en medvetslös, en halvdöd. Du begraver den som är död. Att han dog. Beviset på det är vi begravde honom. Och det andra påståendet är att han uppstod. Och beviset på det är ju att han visade sig. Och så kommer en lista på vilka han visade sig för. Han uppstod. Inte bara som en förhoppning eller en dröm eller en önskan. Utan därför att människor såg honom. Det är ju beviset på uppståndelsen. Att han visade sig. De 2 grundpåståendena, att han dog och att han uppstod, som sen har varit ett bevis att han blev begravd och att han visade sig. Men grundpåståendena är ju att han dog och att han uppstod. De har sen några förtydligande. De har 2 förtydligande satser var. Han dog för våra synder. Alltså det finns en hemlighet i hans död. Det finns mening i hans död. Därför att hans död var en försonande död. Den betyder någonting för andra. Den gör någonting för andra. Han dog för våra synder. Det var en försonande död. Och detta var i enlighet med skrifterna. Det stämmer med löftena. Så han dog för våra synder i enlighet med skrifterna. Han uppstod har också 2 förtydligande satser. Han uppstod på den 3:e dagen. Det är ju en datering. Alltså det är ju ett sätt att säga att det här är inte en myt. Det här handlar inte om någonstans
för länge sedan i ett land långt, långt borta. Då rörde det i mytens plan. Han uppstod på tredje dagen. Det betyder han avrättades på fredag dag ett. Han var i graven lördag dag två. Han uppstod söndag dag tre. Det är daterbart, det är en händelse i historien. Han uppstod på tredje dagen i enlighet med skrifterna. För också detta var förutsagt i skriften. Att en tjänare som i Jesaja 53 ska bära bort all världens synd. Han ska efter sin död få se frukt av sitt ledande. Han ska efter sin död vinna en stor seger. Han ska efter sin död tilldelas de många som segerbyte. Och när det gäller beviset att han uppstod, så är beviset att han visade sig. Och det är inte bara ett naket påstående. Kommer det en lista på tre individer och tre grupper av människor som kan intyga att Jesus lever. De tre individerna är Petrus, är Jakob, det är Herrens bror, och det är Paulus. De tre tyngsta gestalterna i urkristendomen. Och de tre grupperna är de 12 apostlarna. De 12. Det är alla apostlarna som är en lite större grupp av Jesu nära medarbetare. Och så är det vid ett tillfälle mer än 500 vid ett och samma tillfälle. Hela den här bilden att han dog, att han blev begravd, att han uppstod och att han visade sig, den kan man sedan fylla i genom att studera evangelierna. Och hade vi haft tid så skulle vi kunna gå igenom vad evangelierna säger om de här händelseförloppen. Det intressanta är att när historiker tittar på detta, också icke-kristna historiker, ateistiska historiker, så ifrågasätter man inte den här grundstoryn. John Dominic Crossan, som inte är en kristen men är en ledande Jesusforskare, han säger att Jesus blev korsfäst är så säkert som något historiskt någonsin kan bli. Det är alldeles klart att Jesus korsfästes. Gerd Lydeman, ateistisk Jesusforskare. Jesu död som en konsekvens av korsfästelsen är odiskutabel. Vi kan historiskt veta att Jesus korsfästes och att hans korsfästelse ledde till hans död. Craig Evans, en annan ledande Jesusforskare, säger när det gäller begravningen: en undersökning av judiska begravningsmetoder, av historiska dokument från senantiken och arkeologiska data ger mer än tillräckliga skäl att betrakta berättelserna i Nya testamentets evangelier som välinformerade, trovärdiga historiska vittnen. Begravningen av Jesus, så som evangelierna beskriver den, är en historisk händelse, inte någon legend eller bluff. Begravningen är en historisk händelse. Passar väl in i vad vi skulle förvänta oss av judar. Gamla testamentets lag i femte Mosebok talar om att man får inte låta ett lik hänga kvar efter att solen har gått ner, utan man måste begrava den avrättade. Söndag morgon hittar man ju graven tom. Kroppen är borta, liket finns inte där längre och ingen har någonsin kunnat visa fram Jesu döda kropp. En historiker som heter Michael Grant säger: historikern kan inte på ett försvarbart sätt förneka den tomma graven. Det är ett historiskt faktum att Jesu grav var tom. Man la en kropp i en grav, några dagar senare är kroppen borta. En annan forskare, Jakob Kremer från Österrike, säger: överlägset flest exegeter håller fast vid tillförlitligheten i de bibliska uttalandena om den tomma graven. Hur är det med vittnena? I första Korintherbrevet så nämndes det tre individer, Petrus, Jakob och Paulus, tre grupper, de 12, alla apostlarna 500. Enligt evangelierna så var ju inte Petrus eller Jakob de första vittnena. Och de första vittnena var inte de 12 eller alla apostlarna. Där ser det faktiskt annorlunda ut. Där är det ju kvinnor som går till graven och hittar graven tom. Och ur historisk synvinkel kan man nog utgå från att det är en riktig uppgift. Man skulle aldrig hitta på
att det var kvinnor som var de första vittnena. Listan vi har i första Korintierbrevet, det är ju en lista där man har tagit fram de tyngsta vittnena, inte de första vittnena. Men de första vittnena var enligt evangelierna kvinnorna. Om man sätter samman samtliga vittnesmål vi har om möten med den uppståndne Jesus, så ser det ut så här. Att det är Maria från Magdala som är den första som möter Jesus uppstånden. Sen är det en grupp kvinnor som också kommit till graven som möter Jesus. Sen någon gång, och detta sker söndagen på tredje dagen. Någon gång under söndagen, de här kvinnorna möter Jesus på morgonen, förmiddagen. Någon gång under dagen möter Petrus Jesus och de har ett enskilt möte. Kan du förstå varför de behöver det? Det sista som har skett dem emellan är ju att Petrus har förnekat Jesus och avvisat honom och svikit honom. Och uttalat sagt, jag känner inte den mannen. Så de har en del att göra upp individuellt. Så visar sig Jesus från Kleopas och hans vän som är inte namngiven när de går från Jerusalem ner till Emmaus. Och sen visar sig Jesus för de 12. Ja, i teknisk mening är de bara 10. Judas ut ur bilden, Thomas inte där. Men han visar sig för de 12 söndag kväll. Sen visar han sig för alla apostlarna. Möjligen att det syftar på nästa söndag när Thomas är med. Han visar sig för Jakob, sin egen bror, som inte trodde på honom före uppståndelsen. Han visar sig för 7 av apostlarna vid Genesarets sjö. Då är vi alltså uppe i Galileen. 5 av dem är namngivna, så det är inte anonyma personer. 5 är namngivna av de 7 apostlarna. Han visar sig på berget i Galileen, där han ger missionsbefallningen. Och så har vi den enormt intressanta uppgiften att han visade sig för mer än 500 vid ett och samma tillfälle. Så visar han sig på himmelsfärdsberget utanför Jerusalem. Och sen lite specialhändelse. Efter himmelsfärden visar han sig ju för Paulus. Så det är en liten annan kategori, lite mer av att han visar sig som i en syn. Gerd Lydeman, ateistisk Jesusforskare, säger: det kan tas som historiskt säkert att Petrus och lärjungarna hade erfarenheter efter Jesu död där Jesus visade sig för dem som den uppståndne Kristus. Enterwright sammanfattar så här. Enterwright är en av världens ledande Jesusforskare. Graven var tom. Och flera möten ägde rum, inte bara mellan Jesus och hans efterföljare, utan också i minst ett fall mellan Jesus och människor som inte hade tillhört hans efterföljare. Och det syftar på Jakob, hans egen halvbror. Jag anser att denna slutsats kan inordnas i följande kategori: historisk sannolikhet till en sådan grad att den är så gott som säker som Augustus död år 14 efter Kristus eller Jerusalems fall år 70 efter Kristus. Alltså att graven var tom och att människor var med om någonting som de tolkade som att de mötte Jesus levande. Det tillhör samma kategori som Jerusalems fall år 70. Alltså att vi rör oss på historiskt säker mark. Och det säger forskare oberoende av om de är ateister eller agnostiker eller kristna. Så det har inte med deras egen ideologi att göra. Det har med det historiska faktaläget att göra. Så, sammanfattar så här långt. Efter Jesus död var graven tom och kroppen borta. Lärjungarna hade möten med den uppståndne. Och dessa möten med den uppståndne förändrade lärjungarna radikalt. Så att de började förkunna uppståndelsen och var beredda att ge sitt liv för det budskapet. Alltså, de var verkligen själva övertygade. Det här är historiska fakta så här långt. Frågan är ju vad man ger för förklaring till det. Hur ska man förklara det? Vad är svaret liksom på den här händelsekedjan? Ja,
det finns förstås ett antal hypoteser. I grunden så är hypoteserna så här. Och nu tar jag. Det kanske vi ska göra. Vi tar en bra. Det passar alldeles utmärkt. Vi tar en kort paus. Då tar vi en 10 minuter paus. Är det bra?